Hej allihopa! Det går inte särskilt bra för mainstream-medier och det beror på er. Det visar sig att vanligt folk har mycket större makt än vad de tror då deras internetvanor och uppmärksamhet dikterar andras framgång. Expressen tvingas spara ännu 115 miljoner till medan Aftonbladet befinner sig i kris. Annonsintäkterna har rasat med 20% på bara ett år. Annonsörerna flyr till sociala medier istället där YouTube ökat sina annonsintäkter med 36% under samma tidsperiod. Detta då framtida generationer är långt mer intresserade av YouTube och sociala medier än vad de är av gammelmedier, vilket såklart påverkar hur de plockar upp information. Den ekonomiska trenden här är global och detta i grunden rör sig om informationssamhällets framväxt där ett fritt och öppet internet konkurrerar med mainstreams monopol på information. Vi ser därför samma utveckling med mainstream-medierna i USA och detta förklarar allt ifrån varför tidigare prestigefyllda skrifter ljuger om PewDiePie till varför svenska journalister numera kallar sina konkurrenter för horor. Swish-journalist skulle jag säga att det är någon som säger sig vara journalist och som då inte tillhör ett mediehus men som tar in pengar. Man tigger pengar helt enkelt för att få fortsätta och jag kallar dem ju Swish-hora. De har blivit desperata. Helt enkelt. Clickbait har i och för sig alltid varit en utmärkande prägel, även för de mest respekterade medierna. Men nu har de blivit så pass desperata att värdegrunden har upphört helt och hållet. För nu har de gått emot sin egna värdegrund bara för att kunna tjäna pengar. Expressen skriver numera om återvandring. En fråga som främst AFS profilerat sig med. Vilket är intressant med tanke på hur länge svenska medier försökt skrämma upp oss över det där med att legitimera rasism. Den svenska normen brukade nämligen vara att alla som vill diskutera sånt här automatiskt försöker starta tredje riket. Det är moralpaniken som vi är vana vid här i Sverige. Det är åsiktsklimatet som svenska medier har upprätthållit. Men Sydsvenskan pratar nu om hur svenskar kommer bli minoritet i sitt egna land. Dagens Nyheter påpekar att araber och afrikaner står för flesta skottlossningar och låtsas att åsiktskorridoren de byggde aldrig funnits. Samma sak med Aftonbladet och Public Service som även de gått helt avpixlat när det kommer till invandring och kriminalitet. Och det här är alltså samma tidningar som hängde ut Peter Springare som rasist bara för att han ville prata om samma ämnen. Inte första människan de kört den behandlingen på. Det brukar ju vara en väldigt utspridd grej att gammelmedier mörkar invandrarkriminalitet och vitpixlar när det rör sig om invandrare. Det var faktiskt därför Avpixlat först döpte sin sajt till Avpixlat. Det var en slags ordlek för att spela på censuren som mainstream har gjort till sitt kännetecken. Men det tabut försvann ganska snabbt sen när mångkulturen äntligen spred sig till överklassområden. Den svenska PK-eliten har nu i praktiken gett Jimmy Åkesson rätt. Sånt som tidigare användes av medier för att rasiststämpla människor har nu blivit journalisternas egna avslöjanden. Framväxten av moralpoliser i förorterna kopplas till att våldsbejakande islamism växer sig allt starkare. Tiotusentals salafister numera aktiva i Sverige och antalet våldsbejakande extremister har 10-dubblats på ett decennium. Men jag trodde att islamisering var en rasistisk myt. Tuff ekonomisk situation för skolor med många nyanlända. Wow! Vad är det du antyder där? Sammanställning av SVT Agenda visar att fler kommuner nu varnar för att hedersförtrycket ökar. Nej men nu fiskar ni väl ändå i grumliga vatten. Tänk om folk börjar rösta på det enda partiet som har varnat för det här de senaste 10 åren. Istället för de goda antirasistiska partierna som har låtsats att det här problemet inte finns. Vore inte det jättesynd? Det vore uppenbarligen den riktiga katastrofen. Barnäktenskapen ökar bland syriska flyktingar. Okej, men om alla människor är lika mycket värda och alla kulturer är lika mycket värda, precis som ni, svensk media, har lärt oss i alla år, då måste det betyda att barnäktenskapen ökar i svenska villaområden också. Så varför valde ni att vinkla det så rasistiskt? Det här är bara en liten tanke som jag har haft i några år och blivit kallad rasist för. Men ni tycker inte det har varit bättre att prata om hur vissa kulturer har normaliserat pedofili innan vi tog in tusentals människor från de kulturerna?
Migrationsverket vill stoppa utvisningar av dömda terrorister. Okej, det var ju märkligt. Då det var svenska medier som fastställde att det här bara är en rasistisk myt. Det finns inga terrorister i flyktingströmmarna. Det där är bara någonting som Sverigedemokrater säger för att vinna röster. Det är alltså inte en åsiktsfråga huruvida svenska journalister satt folk i fara och orsakat dödsfall. Det är ett faktum. Nu för tiden skriver Aftonbladet reportage om hur asylsökare är otacksamma och att 94% av flyktingkrisens migranter lever på socialbidrag. Det rör sig alltså aldrig om högutbildade ingenjörer som professionella svenska medier länge har hävdat. Notera även hur många av dessa rubriker bara låter som kommentarer man kunnat hitta på Flashback i all evighet. Vilket innebär att alla som rasiststämplas, de kan bara hänvisa till Aftonbladet. Så är du renad från dina PK-synder. Omstridsstudie. Det kan bli 30% muslimer i Sverige! Ja, och vad exakt är problemet med det, Expressen? Det här är ju precis vad ni har lobbat för i all evighet. Att vilja analysera sånt här har varit anledningen till varför SD stämplats som rasister, så varför låter ni som SD? Expressen producerar numera reportage om kulturellt kvinnoförtryck. Exempelvis om Afghanistan, där slutsatsen kan sammanfattas med att livet i Afghanistan är för män, inte för kvinnor. Gud vad islamofobiskt av er! Om det nu är på det här sättet, varför lobbade svenska mainstream-medier i flera år för att de här kvinnofientliga männen ska få gå i skolor med unga tjejer och låta sig kallas flyktingbarn? Tänk hur många våldtäkter ni har läst om som är en direkt konsekvens av den här godhetspolitiken. Sen går Expressen ut först flera år efter att sexbrottsstatistiken har klättrat och beslutar sig för att göra tvärtom till det de gjort hela tiden. Nu ska de äntligen säga sanningen, när ingen svensk mainstream ens ville säga sanningen om deras talesperson. Istället hyllades svenska mainstream demonstrationen på Medborgarplatsen och de så kallade ensamkommandes ändamål. Enbart alternativa medier väckte den här skandalen, som faktiskt är ganska talande för problematiken i och med gruppens representation i övergrepp. Och jag kan ju påpeka att Nya Tider hann före Expressens reportage om åldersfusk med hela 3 år. Informationen har funnits där hela tiden och det här har förefallande ofta varit fallet med alternativmedier. Deras vinklar och avslöjanden blir eventuellt bekräftade av dinosauriemedier som låtsas vara finare med samma sanning. Så vad säger det om svenska journalisteliten när de alltid ligger efter verkligheten flera år i taget? God nyhetsrapportering och god opinionsbildning handlar om att förhindra problemen innan de uppstår. Inte att säga självklarheter långt efter att katastrofen har blivit faktum. Vad är poängen med en media som rapporterar verkligheten flera år efter att den har hänt? Det är helt värdelöst ur alla synvinklar, vare sig som företag eller samhällstjänst. Den här sortens politiskt korrekta feghet hjälper inte politiker att göra rätt beslut, snarare tvärtom. Och socialt åstadkommer det inget annat än en oinformerad befolkning som är helt aningslös kring farorna med dåliga idéer. Slutsatsen här är alltså att alla människor som har rasiststämplats på helt absurda grunder i så många år visar sig vara smartare än hela er fina, präktiga journalistelit hela den här tiden. Och ni vet om det. För att nu ger ni dem äntligen rätt, men utan någon som helst respekt, ursäkt eller upprättelse. Vilket betyder att alla som impulsivt fått extremiststämpeln på sig förväntas lida precis lika mycket. Trots att skillnaderna mellan oss bara blir mindre och mindre. Så ni är uppenbarligen bara ett gäng psykopater som inte bryr er ett dugg om hur många liv ni förstör. Och era företag förtjänar därför att gå under. Helt klart. De har inte varit bra för det svenska samhället. PK-eliten beståendes av journalister och politiker som utgör etablissemanget har bokstavligt talat sett till så Sverige fått tusentals fler våldtäkter helt i onödan. Det här är kriminalitet som är importerad. Jag kommer ihåg en tid när gruppvåldtäkter av 14-åringar var något som chockade allmänheten. Men nu har sånt blivit så pass vanligt att folk knappt reagerar längre. Ihop med överfallsvåldtäkter, förnedringsrån och så vidare. Kriminalitet som egentligen inte borde finnas. Om det inte hade varit för journalisterna som införde detta genom att opinionsbilda för den här politiken, samtidigt som ni strypte debatten och såg till att varje människa
som protesterade mot det här blev smutskastad. En forskare har till och med påpekat att det är svenska mediers åsiktskorridor som radikaliserat många högerväljare och bidragit till att Sverige haft flest högerextrema mord per capita än något annat land i Västeuropa. En unik utveckling för ett unikt land fyllt av unik godhet. Notera gärna hur det är precis detta mainstream numera försöker anklaga alternativmedier för att göra, vilket är ett helt absurt koncept. Öppen debatt och mångfald av medier är inte vad som skapar samhällsradikalisering. Det är er PK-kultur som skapat den utvecklingen. I sin jakt på social status såg journalisterna till att ärra så många medborgares liv att det borde räknas som människooffer på gigantskala. Svenska mainstream byggde åsiktskorridoren, mobbade skiten ur alla som vågade gå emot PK-normen och med detta så straffade de även alla som tvingas bo i förorterna. Tystnadskulturen är precis vad som gjort att hedersförtrycket kunnat sprida ut sig och kräva fler offer. Journalisterna såg även till att radikaliseringen i förorterna kunde fortsätta genom att hela tiden utse islamister till representanter för muslimer i allmänhet. Och medan andra försökte opinionsbilda för en mer genomtänkt befolkningspolitik och kriminalpolitik så fortsatte våldtäkterna bara att öka och öka. Mainstream-journalisterna såg till att skapa Sveriges problem ihop med staten. Samma vänsterliberala sjuklövermentalitet. Och nu försöker ni tjäna pengar på precis de tabun som ni har skapat genom att gå emot era egna tabun och kalla det för avslöjanden. Sen hoppas att svenskarna är så jävla desperata att de bara ska tacka och ta emot. Snygg taktik. Jag har redan märkt att den funkar. Jag ser så många Svensson-skadade fån som kommenterar, men det är ju bra med förändring. Nu skriver de äntligen sanningen. Det är bra att byta åsikt. Nej, inte när det sker på fel grunder, Jante. Då kallar vi det för psykopati, inte integritet. Men jag har märkt att svenskarna har ganska svårt för ämnen som historia och karaktär. Dessa har dock ett samband och det är nu tydligt att invandringspolitiken inte bara haft negativa konsekvenser då ni lyckligtvis fått denna Balkanblatte som kan förklara sådana samband för er. Någorlunda sammanfattat, det är positivt att ändra åsikt ifall du på ett trovärdigt sätt kan förklara varför och ta ansvar för tidigare dumhetsmönster. Detta gör att en sund ödmjukhet växer fram som hör till vuxenvärlden. Det är inte bra att ändra åsikt när du låtsas att din historia aldrig har funnits och samtidigt försöker förbjuda dina konkurrenter. Det är just journalistförbund som lobbat för att driva igenom artikel 13, det kontroversiella copyright-direktivet som riskerar att sabba internet och demokratin. Detta är bara ett steg i mediernas krig mot konkurrenten YouTube, där man även satsat hårt på smutskastning i form av grundlösa skandalrubriker. Som att försöka skapa panik över så kallade nazistfilmer på YouTube, trots att samma historiska material säljs av Bonnier själva. Enda skillnaden är alltså att YouTube erbjuder det gratis. Sen får vi inte glömma de rödgrönas förslag att förbjuda alternativa medier via en grundlagsändring, vilket de nästan drev igenom om det inte hade varit för folkets utbredda protester i allra sista sekund. Poängen med all denna smutskastning är såklart att tvinga YouTube att bete sig som en ansvarig utgivare istället för att bara agera sökmotor, vilket är vad sajten ska föreställa i grunden. På det här viset så kan man pressa fram ett belöningssystem baserat på politisk korrekthet och företagsvänlighet gentemot gammelmedier. Istället för att låta folket bestämma vad som är populärt ser vi nu att skuggbanning blir allt vanligare medan trending-sidan kidnappats av företag. De har även gjort så att mainstream-medier nu rekommenderas extra mycket varje gång någon tittar på en kanal som kan definieras som alternativa nyheter. Det är numera exceptionellt svårt att ens nå ut till sina egna följare om man inte lyckas få tur via någon slags annonsalgoritm. Jag märker helt klart att jag inte når ut på samma sätt som jag kunde göra tidigare och det är på grund av mjukcensuren efter politisk påpressning från döende, desperata gammelmedier. Behöver jag påpeka hur vidrigt det är att mainstream-medier vill förbjuda samma konkurrenter som pressat dem att äntligen rapportera sanningen om invandringen? Om det inte vore för det fria, osensurerade internet och de obekväma individerna som får florera där så hade PK-psykosen varit ännu längre. Och människooffren hade staplats ännu fler på hög. Så det jag vill att folk kommer ihåg är att vara konstruktiva.
Inse att makt inte sitter i siffror, storlek eller yrkestitel. Det sitter lika mycket i medvetenhet och envishet. Varje medborgare, oavsett klass, har möjligheten att protestera genom sin plånbok, genom sina konsumtionsmönster och hur de väljer att dirigera sin uppmärksamhet. Låt dig inte radikaliseras och bli inte hatisk. Och skicka inte hat till journalister. För då får de någonting att skriva om. Du vill inte hjälpa ett gäng impotenta mobbare. Okej? Du vill inte skapa vinst åt folk som hatar dig. Alltså herregud, jag har märkt ett mönster i Sverige där varje nationaldag så tar vänstermedier någon otacksam invandrare och låter dem skriva en roastartikel om Sverige. Och sen väntar man på annonsintäkterna från den arga folkmobben på Flashback. Vem tror ni jag lärt mig trolla ifrån här egentligen? Det är inte bara högern som trollar, okej? Vänstermedier gör det hela tiden. De låter de dummaste människorna skriva helt absurda saker. Och sen delar folk de artiklarna jättemycket bara för att prata om hur korkad artikeln är. Gör inte det. Dela en skärmdump istället för artikeln. Det är bara ett av många knep man kan använda sig av. Det finns också specifika hemsidor för arkivering som inte heller skapar annonsintäkter. Sånt kan man göra liksom som konsument. Istället för att ge dem uppmärksamheten som de uppenbarligen söker. Jag säger inte att man ska sluta läsa sådana medier. Jag säger bara att man kan använda en adblocker när man gör det. Poängen är, ge dem inte det de är ute efter. Dela inte deras PK-clickbait. Välj att kolla på något bättre istället. Som mig. Och stärk alternativen som gynnar samhället. Stärk inte medierna som bara försöker polarisera samhället. Nu försöker svenska mainstream att förbjuda sina konkurrenter. För karaktär och historia hänger ihop. Särskilt när karaktären i fråga försöker sudda ut sin historia. Det är vad man kan förvänta sig av usel karaktär som har varit usel hela tiden. Så nja, det är inte nödvändigtvis en bra utveckling vi har sett här på medieredaktionerna. För ingen har ju lärt sig någonting. Ingen har tagit ansvar. Förändringen ligger bara på ytan och inte inombords i deras hjärtan. Det vi har fått här är inte nödvändigtvis mer ärlighet. Det är bara mer desperation. Och uppenbarligen är inte invandring det enda som medier kan ljuga om. Ger det bara tillräckligt lång tid så dyker upp nya blindfläckar som fångar journalistens karaktär. För journalisten som väsen är ett rövhål, helt enkelt. Stureplanskomplex som gör det uppenbart varför journalist är en av topp 10 yrken som psykopater brukar frodas inom. För att det ger dig möjligheten att presentera dig själv som Gud när du egentligen bara är en slemmig hipsternörd. För att vara journalist måste man också vara så självgod att man tror sig ha rätten att beskriva verkligheten för alla andra. Så det är inte förvånande att deras makthunger och gudskomplex eventuellt märktes så tydligt på deras skitkvalitet, att det gav alternativa medier en chans att växa enbart genom att utnyttja deras korruption, deras blinda fläckar, det mainstream inte vågat prata om. Denna mångfald har äntligen skapat ett sundare ekosystem av media i Sverige. Och då vill mainstream sätta stopp för den utvecklingen. Speciellt i Sverige lever folk under illusionen att mainstream-medier är starka, integritetsdrivna och bryr sig om sanning. Det gör de inte. Journalister i allmänhet är maktkåta, svaga och manipulativa. Det är därför MeToo främst handlar om vänstermän inom vänstermedier. Tack vare det fria, öppna internet så kan nu fler och fler medborgare, helt oberoende av varandra, nå fram till denna slutsats. Och jag gissar att det är därför mainstream-medier tappar både pengar och inflytande. Om du gillar den här analysen och vill se dem förlora ännu mer inflytande, dela gärna min video, för det är så karma fungerar. Namaste!